Ska vi fortsätta? Jo. Med den här vi ska gå tillbaka. Randvinkelsatsen y är lika med 2x, alltså har också följdsatser som ni kan använda. Till exempel den här. Randvinkelsatsen ger oss tre följdsatser. Alla vinklar på samma cirkelbåge är lika stora. Det förstår man ju. Därför att det måste vara den här vinkeln måste vara dubbelt så stor som den där. Som det där. Som den där. Därför de har samma cirkelbåge. Ja. Då måste vara de likadana. En randvinkel på en cirkelbåge är alltid 90. Halvcirkelbåge. Därför det här redan. Om man har den här som är cirkelbåge då. AB fortfarande. Och du har 180 redan där. Och det måste vara hälften av den är 90. Så allting den här är 90. Det behöver inte se ut som 90. Men det måste vara 90 enligt den här följdsatsen då. I en förhörning, den tredje, i en fyrhörning som är inskriven i en cirkel. Cirkel är summan av motstående vinklar 180. Det vill säga x plus y är lika med 180. Hur bevisar vi den? Ja då. Till exempel den här y har den här vinkel, cirkelbåge. Det är samma med 2y också här. Och den här x har också den här cirkelbåge. Och det vet vi att 2x plus 2y är lika med 360. Står där också. Det är ett varv här. Så dividerar du allt med 2 så får du x plus y är lika med 180 grader. Så kommer du få sådana frågor sen. Att det är det. Okej, ska vi titta på exempel nu då? Här. Bestäm vinklarna ACB och ABD. ACB. Alltså den här. Så vinkel ACB. Det vet inte vi än. Men vi ska titta först att den här triangeln är likben. Varför det? Båda är radien. Där är vi också 28 där. Så vinkel ABO är lika med 28 grader. Varför det? Basvinklar. Det har ni hört många gånger. I en likben triangel. Triangel är lika. Och sen har vi den här då. Vinkel O ser vi. Vinkel O plus vinkel ABO plus vinkel BAO är lika med 28. Den triangel, så det måste vara 180 grader. Vinkelsumma i en rektangel där. Triangel. Vinkelsumma i en triangel. Och då har vi vinkel O plus 28, de är likadana. Plus 28 är lika med 180 grader. Och 28, 28, det är 56. Så om vi subtraherar 56 grader där. Här ska vara grader. Subtraherar 56 grader där. Så har vi vinkel O. Det ser ut som D där, men O är det. Så har vi 4. 4, ja det här är 7, 2, 124 grader. Då har vi ACB. ACB nu är 124 grader dividerat med 2. Varför det? Randvinkelsatsen.
satsen säger att det ska vara hälften, och det är lika med 1260, 62 grader. Och det är lika, exakt lika som A, vinkel A, D, B. Varför det? Randvinklar i samma cirkelbåge. Så. Det är mycket att skriva i kapitel 3 som ni har märkt kanske. En till. Förhörningen ABCD är inskriven i en cirkel. Vinklarna ABC förhåller sig som 3, 4, 7. Okej. Okay. A är 3, X säger vi. B är 4, X säger vi. C är, vad heter den då? Sju. X ser vi. Det vet inte vi vad är X. Vi skulle räkna vinkel D. Så vinkel D plus vinkel A plus vinkel B plus vinkel C är lika med 360 grader. Det är också okej att använda vinkel D plus vinkel A, förlåt. Jo, vinkel D. Vinkel A, precis. Vinkel A plus vinkel C är lika med 180 grader. Jag tror det är bättre att använda den här. Därför vi har x, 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 x. Jag tar bort den här. Det är mycket bättre att använda den. Varför det? Därför att den säger, vad säger den här? Ni får skriva. I en förhörning som är inskriven i en cirkel är summan av motstående vinklar 180. Så det kan ni skriva den som motiva 100 då. Så att vi har 3x plus 7x är lika med 180 grader. Så att 10x är lika med 180 grader. Då har vi x. Om vi dividerar båda led med 10, båda led med 10, så har vi 18 grader. Så den här måste vara 18, 4, 4, nej, 8 gånger 3, 24, 54 grader. 18 gånger 8, 18 gånger 4 är det 32, 72 grader. Och 72. Och C måste vara 7 gånger 18, så har vi 7 gånger 18, 56, så har vi 6 där. Och sen 12, 126 grader. Och så kommer den, jag har suddat, men då kommer den. Vinkel D plus vinkel A plus vinkel B plus vinkel C är lika med 360 grader. Vinkelsumma är en rektangel. Jag vill inte använda den. Jag ska ta bort det igen. Det går bra att använda den, men jag ska ta bort det igen. Jag vill inte använda den som jag vill använda, därför den. Det är bra att ni ska använda den som ni har nyss lärt er. Så att ni kommer inte glömma den. 4x addera vinkel D är lika med 180 grader. Och motiveringen är exakt samma som vi har motiverat här nu då. 4x är det 72. Plus vinkel D är lika med 180.
80 grader. Sen tar vi 72 minus till båda led. Så har vi, den här är 0 nu, vinkel D är lika med 6 är 8. Och sen 17 minus, va? 17 är 0. 108 är det. 108 grader. Och jag säger lycka till säger jag till er och hoppas att ni lär er någonting från mina genomgångar. De är enkla, baserade direkt från boken. Jag behöver inte gå utanför boken. Ni kan hitta dem. Det finns andra YouTuber som går igenom väldigt, väldigt noga. Så lyssna på dem också. Mitt mål bara är att ni ska gå igenom vad som finns i boken. Det var den mitt mål. Lycka till. Jag ska lösa alla. Jag har löst de flesta redan. Men bara för att ni läser nästan lika som matte 2b gör. Så jag har gjort med 2b redan, så jag har löst de flesta. Det är bara kanske två stycken som jag har inte löst i det här då. Och sen lägger jag som playlist då. Och jag hoppas att ni ska titta. Men lös dem först innan ni tittar. Ha det gott.